och temat idag är ge oss mod att våga glädjas. Jag hoppas att alla har fått ett program som ser vad ni ska ta del av. Jag vet inte om ni har sett våra flaggor på bussar idag. Har ni gjort det? Det är nämligen flaggdagen. FN-dagen är flaggdag i vårt land. Och det är så att idag ska vi ta reda på vad kung och det är kung, det är musiker. Och sen har vi en liten speciell detalj idag som heter orgen. Den har nämligen fått eget liv i år. Den har lyckats trolla bort saker och hittat på egna idéer. Thank you.
See?